Här är den, Oceanhamnen i Helsingborg. Oceanhamnen ska bli en ny stadsdel i Helsingborg. En plats vid vattnet för nyfikenhet, skapande och överraskningar. En plats för det goda livet. Förebilderna finns i Berlin, Barcelona, Amsterdam och Oslo. Med attityd, mod och drömmar för entreprenörer och konstnärer. En plats för möten och affärer, präglad av tolerans och accepterande kulturell mix. Inspirerande och havsnära. En plats för kreativ kraft. Med innovationstävlingen Blackwater and Food Waste Challenge söker vi kreativa lösningar för ett användarvänligt och innovativt avlopps- och avfallssystem. En utmaning med stora möjligheter. Badrummets bekvämligheter är den första och kanske största utmaningen. Toalett, disk och tvättvatten. Hur ska det bäst och smidigast hanteras för att bidra till hållbarhet genom återvinning av energi och återföring av näring till odlingslandskapet? Avfallskvarn i köket med separat uppsamling av matrester är ett sätt att skapa mer råvaror för biogas och biogödsel. Tekniken finns och används. Går den att utveckla, förbättra och göra mer användarvänlig? Vi vill ha tydlighet och delaktighet. I det uppkopplade hemmet ska alla kunna kontrollera, följa och påverka energi- och vattenförbrukningen. Och kunna se hur mycket som går tillbaka in i det hållbara kretsloppet. Med innovationstävlingen vill vi se smart teknik kombinerad med intelligent samarbete mellan ingenjörer, designers och kreatörer. Det behövs många kreativa viljor för att skapa den hållbara lösning vi söker. Lycka till!